Tryck till Anja, tryck till. Dra fast bara. Ta det här. Jag blöder jättemycket. Hoppa ombord. Kom igen. Ja. Hur går det? Är den här personen han bor? Nej, det är bara jag. Hallå, hur är det? Hjälp damen. Gå och hjälp damen, hon mår inga bra. Vad spänner du? Hon klarar sig nog. Jag klarar mig nog. Vi måste få hjälp här. Ja, det var det. Jag har tappat. Han har inte pratat med mig på lång stund. Så... Hallå, håll han vid liv nu. Nu är det. Hallå. Se om han andas. Ja. Han andas. Ja, vi måste pulsa svar. Ja, håll upp benen högt bara. Håll upp benen högt. Satt. Vi måste få en hjälp också. Kalla hjälp. Ring hjälp. Ja. Jag ringer. Ja. En ambulans någonstans. Okej, det. Är han medvetande va? Ja. Han börjar gå i flimmer. Jag går. Ja. Jag har noterat när jag ringde. Ja. Ja, du har gjort det. Ja. Och så sätter vi på syrgas. Han har något annat här. Ja, de är skadad. Det är bara ingenting. Det är bara att jag sprätter över. Han är dåligt betalt så han. Hallå. Hallå. Han andas, gör han. Ja. Pulsen är lugn. Och du klarar dig, du? Ja. De måste nog okay. Täcka över det här. Någon på press. Jag går hit till patienten så länge. Säg till om du behöver hjälp. Vi tar från den här sidan, det här är det här.